Hej, Daniel Nilsson, säljare på Sedan Machinery och Götenäds. Jag skulle vilja prata om varför du ska välja vår Rapido när det är dags att byta gradsax. Det är en kraftig maskin, den är snabb och den är väldigt lättanvänd. Styrkan ser du mycket i bara att titta på knivbalken som är väldigt kraftig. Du kan knippa 2,5 mm stålplåt utan behov av skärspaltsinställning. Värt att nämna är också den LED-belysta klipplinjen där plåttillhållaren bara bygger 30 mm ut, vilket gör att du sparar väldigt mycket material. Snabbheten ligger mycket i att du kan klippa 37 slag i minuten i ett anslag upp till 100 mm. Lättanvänd, du programmerar den väldigt snabbt. Färdigt för att klippa. Du kan programmera om du vill. Du har flertal olika plåtar. Så kan du göra ett program som du kan spara om du behöver det. Här finns även snabbinställningar där du kan programmera plåtupphållare. Du kan programmera tillhållare och du kan programmera reversering. Vilket gör att du kan få en väldigt mild behandling av känsliga material som aluminium eller koppar. Just plåtupphållaren, där kan du få en leverans tillbaka till dig själv eller framåt i maskinen. Och där finns även vårt nya system som Mats ska presentera nu. Ja, då står vi på baksidan av Rapidosaxen. Och precis som Daniel nämnde så finns det tre sätt att leverera plåten på. Antingen så glider plåten framåt mot operatören eller bortåt från operatören. Eller som på denna nya version av maskin som vi har här, som heter SSM, Stacking Sensitive Material. Det är ungefär som att ta och dra undan duken på ett bord med porslin. Snabbt som mattan, porslinet står kvar. Och det är samma här, plåten faller alltså rakt ner på det gröna bordet. Och eftersom den gör det så blir den i princip repfri. Och den blir staplad snyggt och fint och det går snabbt. Det går snabbt även för stora plåtar. Och sen den sista finessen är att det blir inga hundöron på plåtarna. Fina fisken.